Tja allesammans, varmt välkomna ska ni vara till en ny video här på kanalen. Igår så hade ju Discovery det programmet, eller den galan de alltid har efter säsongen, det vill säga Allsvenskans stora pris. Där har Jonas Dahlqvist en grej som han kallar Allsvenskans ganska stora pris, vilket är lite ett humorbaserat klipp som han har tagit ut, lite roliga händelser, lägger lite roliga kommentarer på hela de situationerna. Men när vi kollar på den videon, som inte jag har sett än, det är first impression. Nej. Vi ska faktiskt kolla in hur Discovery gjorde med priserna igår, alltså riktiga priserna, och se lite vad jag känner om dem. Årets målvakt blev Ricardo Fredrić. Han var en målvakt som jag tog ut i mitt årets lag och är Allsvenskans bästa målvakt den här säsongen, så det är inga jättekonstigheter där. Så han är absolut välförtjänt utav den. Vi har en Even Hovland som jag inte tog ut i mitt årets lag, men fortfarande nämnde. Men det som gjorde att inte jag tog ut han, och det som gör att jag inte tycker att han förtjänar det här, är för att han tillsammans med Häcken släppte in hela 37 mål. Jag vet, de vann guld, jag vet han gjorde 4, jag vet han var en stor general i deras backlinje, men jag tycker att det finns andra som kanske ska ta det här priset för Hovland. Sen har vi Mikael Rygaard som årets mittfältare. Jag kan inte säga att jag inte håller med där. Otrolig mittfältare på så många sätt, och har lyft Häcken till det här SM-guldet som de tar. Årets tränare blir alltså Häckens Per Mathias Högmo, och det här är ju inte Europamässigt och så här, det här är bara enbart Allsvenskan, vilket gör att han 100% förtjänar det här. Det laget som vinner SM-guld borde få det. Sen var det för säsongen då jag tyckte att Rydström förtjänar istället. Han vann ju inte guld med Kalmar och sådär. Han kan vinna det med Malmö nästa år. Jag har sett lite rykten som sprider sig att han är klar för Malmö. Det suger lite faktiskt. Jag kommer göra en video om det imorgon, om den värvningen blir klar liksom. Per Mathias Högmo har gjort ett fantastiskt fint jobb med ett Häcken som tippades utav många i mittenskiftet, och förra året hamnade man 12, men man kunde hamnat ännu längre ner om inte Per Mathias Högmo hade kommit in i ett Häcken. Så ja, nu är det ju detta året man kollar på, och då vann de guld. De är självklara i sitt sätt att spela. Otroligt lag. Jag kan inte hålla med att det skulle vara Rydström liksom. Han är topp 3. Alexander Eremej blev årets forward. Hur han kan säga skämt vet jag faktiskt inte, för han vinner skytteligan med 22 mål. Sen tycker många att Antonsson såklart ska ta det priset, med tanke på att han kör i ett sämre Värnamo och gör 20 mål och är en liten större MVP på det sättet. Men jag vet inte, alltså 25 poäng, det, jag kan inte komma ihåg senast det blev så. Årets unga spelare blev Hugo Larsson. Kan jag inte hålla med om, här är första gången jag verkligen känner att det här ska inte riktigt stämma, va. Jag tror det fanns någon statistik som visade lite på att Yasin Najari förtjänar det här priset lite mer. Jag slängde väl upp det här på skärmen om jag hittar det. Så jag kan inte säga att Hugo Larsson är en dålig fotbollsspelare, och han är ju ett år yngre än Hugo Larsson. Tror att det väger lite här hos Discovery, samtidigt som han har gjort det bra liksom. Men jämfört med Najari som har tagit mer poäng mot en Hugo Larsson som tagit 1+1, ändå har varit Malmös bästa spelare på många sätt. Det är väl han, Kiese Thelin och Lasse Nilsson som har varit deras bästa den här säsongen. Så jag kan inte hålla med Hampe här att han blir rånad Najari, men däremot kan jag tycka att Jari ska ha det här, men jag förstår valet att ta Hugo Larsson också. En ett år yngre skulle kunna ha gjort annorlunda det här, men jag förstår det. Sen tog de ju bort årets MVP som de har haft tidigare år till årets bästa spelare, och det blev alltså Jeremejeff. Inte jättekonstigt, han gör flest poäng i år. Han är en stor bidragande faktor till att de vinner guld. Så ja, vad ska jag säga, välförtjänt här också. Kommentera vad ni tycker om de där priserna. Var det rätt, var det inte rätt? Jag kan egentligen bara säga att det är årets unga spelare som jag inte håller med om väl så, men Hovland är också lite så här. Det är som det. Så ska vi alltså kolla på den här videon som AIK Klipp har laddat upp. Han har ju bara baxat den här rakt av, men han har i alla fall laddat upp den, och det är han som får credden i dagens video. Så AIK Klipp, jag är med på han. Länk ligger inte i beskrivningen, utan får hitta den själva. Kör vi. Även solen har fläckar, och Allsvenskan 2022 bjöd inte bara på briljans och skicklighet. Här har ni lite annat att minnas från den här säsongen. Just det där såg jag, men ingen reagerar på det. Det är som att jag skulle sitta så här i varje video. Ja. Tjena, varmt välkomna ska ni vara till en helt ny video. Årets teknik, ska vi se. Klart om det var denna magiska fräckis som fick Alexander. Oj, jalo, oj. Men vi som var där på Friends och såg det kommer aldrig att glömma. Ja, det där finten kan han ju helst bara glömma faktiskt. Alvaro Santos kanske bäst känns. Åh, den här är fin. Synd bara för Helsingborg, att det är den 42-årige tränaren som fortfarande har finast touch i laget. En av få saker som höll svensk klass. Jag hann inte se han så mycket, men han var tydligen riktigt teknisk. Så är det där otroligt snyggt av en tränare. Hoppas att brännan kan göras.
plocka ut målvakten för att forcera i slutet och jaga en sen kvittering eller ett segermål, det lyckas väldigt sällan, men fram till i år har det i alla fall känts ganska riskfritt. För mål i tom kasse, det blir det ju aldrig. Ja, utom i år då. Inte mindre än 3 gånger kunde det springas in med bollen. Vi satt igen nu då. Nikola Djurdjic, Wilhelm Löper och Erik Otieno tackar alla 3 för sitt lättaste mål. Otieno! Ah, så lätt är det inte fått igen. Han springer som en dåre. Kolla publiken alltså. Jävla mäktigt. Är fint. Årets pedestal. Och älskar Henrik Rydström för Kalmar FFs transformation från tråkgäng till spel. Tack. Siga förebilder och offensiven, ja, den är ju direkt banbrytande. För vem hade trott att det ens går att göra sådana mål som Kalmar gjorde borta mot Mjällby? Som i alla fall Lindahl får bollen förbi. Och den satsar i mål. Han är märkliga mål i den här matchen. Fan, vad det är dåligt. Eller det som de uppfann i bortamatchen mot Häcken. Helt nyskapande. Letar alternativ, Romario får inte träff. Oj. Jansson är där inne, försöker, det tittlas rätt och bollen är i mål. Fan, vad det är dåligt. Dåligt. Och vem kan inte inspireras av hur de skapar det här målet borta mot Häcken? Ja, det här var sjukt alltså. Det här reagerar jag på. Jag gillar det avslutet alltså, det är inte många som lägger den i det hörnet. Titta och lär Pep Guardiola, det här är facit. Jag är så jävla lycklig över hur fotbollen vi spelar. Ska Malmö få den där jävla alltså. Nu har vi fått Brännan, jag tror på han. Han är vår nya tränare så jag måste tro på han fullt ut. Men Rydström kommer att göra Malmö till ett ruggigt bra lag den säsong. Årets influencer, här kommer han. Kungen. Som säger att man själv inte är bäst i världen. GIF Sundsvalls Forrest Lasso tvekade inte och lade ut sin egen fina statistik i de viktiga kategorierna flest blockerade skott och flest rensningar på Instagram. Märkligt att han glömde att visa upp för omvärlden att han också gjorde flest självmål i serien i år. Självmål på planen och självmål på sociala medier. Hos Ludvigsson och självmål av Lasso. Och sen gjorde han ju, han var ju bidragande till flera straffar som Sundsvall fick emot sig. Kommer ihåg matchen hur det mot Malmö hemma då de vann med 2-1. Då såg jag på honom bara, shit, han vinner bara en nickduell. Då tänkte man så här, det här är en bra mittback, men uppenbarligen inte. Lasso, det är synd alltså. Sina mål med huvudet och funkar inte framåt, då ska bollen in ändå. Så resonerade kanske Nathaniel Adjei. Det är ju taskigt mot lilla killen där. Det är roligare med den sistnämnda här. Elvis, Carlos Moros Gracia. Det är sjukt också. Han vill Djurgården värva. Jag skulle inte tagga dig till han heller, för han är bra mittback. Men nej, verkar som att Djurgården har någonting med självmålsnickar. Marcus Danielsson som vackert avslutade med en kylig lopp helt utom räckhåll. Det här var så jävla roligt alltså. Fan vad kul. Åh, jag älskar sånt här. Så det tyngsta priset ut. Oj, vinner inte Viljot Svedberg den här borta mot Sundsvall, då är det helt sjukt. De nominerade är. Och den där jävla gubben kommer tillbaka till allsvenskan. Marcus Antonsson för IFK Värnamo mot IFK Norrköping. Assist Gottswill Ekpolo. Resultatet okay. I de andra matcherna blir och vad resultatet blir här för Wendersson prickar stolpen och sen. Ja just det, för fan, det är bara oflytas. Jävla tur. Det där med de som är mycket mål, de har den där magneten i sig så bollen bara hamnar där på något konstigt sätt. För Hammarby mot GIF Sundsvall. Det här måste ju vinna. Det här är bland det här är sjukaste målet jag sett. Jeppe Andersen och här är det Ludvigsson. Lasso. Vart dyker den upp sen? Andersen har den där bollen. Nej. Herregud alltså. Summerar ju Sundsvalls säsong det här målet. Silas Nwanko, Mjällby mot Kalmar via 2 Kalmar-försvarare. Nej, det är Svedberg. Blir det inte Svedberg och snett, Jonas? Nu har snett. Och vinnare är Viljot Svedberg. Inte konstigt att Celta Vigo betalar 50 miljoner för honom. Han gjorde seriens kanske topp 5 snyggaste mål och seriens fulaste mål den här säsongen. Det är i samma match också, det är sjukt. Nej, men han kommer bli bra den där jäveln. Nej, men det där var då alltså allsvenskans ganska stora pris. Det var några skratt, men inte så många som jag förväntade mig. Jag trodde det skulle vara lite roligare. Lite besviken faktiskt. Nej, men det var bra. Jag gillar sånt här, Jonas. Bra.
Kommentera vad ni tyckte, kommentera vad ni vill se på kanalen, kommentera vad ni gjorde igår och vad ni kommer att göra imorgon. Prenumerera, gilla också, det är otroligt viktigt att ta hand om varandra. Ännu viktigare i livet. Take care, be safe out there. Det blir alltså stelt, fan.